down the road, man. Vart är det som står vi här? Tycker du folk gör det? Vi åker ner till Tällan. Den stod så här. Den gungade till rejält på norrvåningen. Ska jag ta en tur med här? Jag vet inte om jag vill våga. Den gungade till rejält. Ja, ja. Den här inte... Vi kan fastna här i den här. Tidigare en byggd på en minispace, va? Mm. Det är inte fint. Jag ska se aktör lite. Och Martinsons torg, 12. En väldigt hög byggnad, på 22 våning. Inte 10, va? Måste du stå med 10? Det var för att jag ska få uppleva levlingen. Den är inte rolig, det. Inte? Nej. Jag failar i levlingen. Alltid. Det här gjorde han inte då. Vi har haft en ny stamp site. Nu kommer failingen i leveling, jag är beredd. Tror du? Ja, det kommer det. Den failade inte den här gången. Det gick det fint. Gjorde den tidigare. Den failade tidigare. Stod samma dessa affärer. Den gungade... Du ser. En big bang. Kan vi göra det? Trycker upp den. Skicka iväg bara. Ska locka ner honom där. Fire escape light. Full tur, både upp och ner på den här. Ska du hänga med? Okej. Ingen stopp på 10 neråt. Tack. Tack vare mig, du är glad att du gjorde det. Nu går det minispace. Väldigt fin. Kunde varit snyggare. Klassisk bostad SIS. Och samma gamla skärmigt med där och så. Det var close instantly. Jaha.
se om den failar eller blir. Mm. Utan den inte guckar till.